Här bodde vi. Så här såg vårt hus ut. Och alla vi bodde här. Hej! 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 Men en dag så inträffade det en kraftig jordbävning. Hjälp! Åh, mitt hus! Och alla våra hus och även skolan förstördes. Åh, mitt hus! Nej! Vi hade ingenstans att bo och vi hade ingen mat. Var ska vi ta vägen? Så vi fick fly. Vi gick länge för att hitta någonstans att bo. Till slut hittade vi en plats. Men det var orkaner och stormar. Mitt i stormen var det en av oss som försvann. Vi fortsatte att gå och kom till en ny plats. Där trodde vi att vi kunde bo. Men det blev snökaos och var för kallt. Hjälp! Och en av oss kunde inte fortsätta. Så vi fortsatte att leta efter hem. Vi hittade en plats där vi trodde att vi kunde bo. Men det blev översvämning. Ytterligare en av oss försvann. Vi fortsatte vår vandring och kom till en öken. Där fanns ingen mat och ingen att dricka. En av oss svalt ihjäl. Nu var vi bara två kvar. Men vi fortsatte att gå. En dag kom vi fram till en land där vi faktiskt kunde stanna. Där var alla snälla och vi kunde bygga ett nytt hem. Vi fick många nya vänner. Och äntligen kände vi oss trygga igen. What a surprise.